Och det här är kanadensaren Len Valias. Fem gånger på pallen i världscupsammanhang. Så det här är ett många starka internationella namn här. Ja, det är det verkligen. Det ser ut som Kalle kommer att staka. Jag tyckte det ser ut som han hade skateskor på sig och att det blir stakning bara för Kalle nu som åkte med fastvalla i kvalet. Tjuvstart för Krokov. Hur ser man på det då? Hur man ser då? Bra start för Kalle, viktigt. Då får man ett helt annat utrymme när man väljer att staka om man kommer iväg så man inte har någon framför sig. Det var alltså ingen i den första kvartsfinalen som stakade. Och det är bara Kalle som gör det i det här hitet. Och Häggström också, va? Just det, Häggström också. Nummer 17. Bra läge för Kalle. Det är Retevik som är först runt kurvan. En av de sakerna han måste vara försiktig med Kalle, det är när det blir saxning. Han kommer med fart in i saxningen, att han inte glider i saxsteget, för då kan han bli varnad eller diskad. Så lätt hänt när man har skateskidorna under fötterna. Han har alltså ingen fästvalla, ingenting som bromsar skidan från att glida bakåt. Man får trycka fast den i saxningen, men där får han heller inte glida framåt då mer än som du sa. Nu har Kriukov passerat honom. Mm. Häggström är i rygg på Kalle Halvarsson. Och de har inte tagit något. Grettevich har nu bäst glid av alla, om inte Kriukov har lika bra glid fram. Han har faktiskt glidit ifrån lite. Här kommer väl den svåraste stigningen att ta nu utan fästvalla. Ja, han chansar inte, han stakar hela vägen, han vågar inte ut och saxa. Likadant Häggström som då blir passerad av Larkov. Grettevich har sina 8-10 meter på de andra. Fortsatt. Den här kurvan ska Kalle känna lite på om man har, kan trycka ifrån riktigt nu med skidorna ut ur den. Ja, man använder inte riktigt. Kommer bra ändå där. Ja, han gör det. Kommer med högre fart än Kriukov. Jättebra. Bra tryck. Sätter stakningen bra där. Bra, Kalle. Närmar sig också Retevich. Häggström går bra också. Kalle går hela vägen. Först runt sista kurvan. Hur långt fram har Häggström hunnit? Ja, det är riktigt bra. Igen i rygg på Kriukov. Snyggt. Halvarsson och Retevich har ett tydligt försprång nu. Jag ser tiderna att slå för de som är bakom de här två första, men Kalle Halvarsson och Gleb Retevich är ju tydligt etta och tvåa, och kan Häggström bli trea? Han gör det strålande. Ja. Han blir inte det, men det är riktigt bra gjort. En stakspurt mot Kriukov är det inte så många som... Han blir dömd före, men jag tyckte det såg ut som Kriukov var klart före. Det tyckte jag också.